jobbar er och är ensam. Det har inte du med att göra. Lyssna, jag ringer inte för att prata om oss, det är allvar. Är du ensam? Vad är det med den här fucking bruden? Varför fastnar hon på mig hela tiden? Jag vet inte. Jag har en del kännedom om Södertälje. Kolla upp det andra företaget. South Investments heter de. Du bygger för vita pengar, hoppas jag. Det går inte att komma bort. Det kanske finns saker du inte vet om. Världens farligaste jurist. Emily Jansson. Du har barn med mig. Tänk inte på någon annan i alla fall. Du är inte gatan längre, det är jag som är gatan, fattar du? Se bara till att han inte hamnar i något skit nu. Hej, Shabon! Jag får ta på en grej. Jag vet fan inte vad jag ska göra. Vad menar du? Kan vi låta de här fucking barnen köra över oss? En ledare måste ta beslut. Svåra beslut ibland. Sen stå bakom dem. Vad vill du, Emily? Tänker att vi ska gå härifrån, köpa villa och Volvo och äta tacos på fredagar eller vad? Jag dödar! Jag går aldrig lik! Jag spottar på lik för att vi ska lyckas! Jag tänker att göra det. Viktigast är att vinna. Var det inte så du brukade säga? Streamtabdag på NBO+.